Okej, då ska ni vara hjärtligt välkomna till UGG möter. Idag så ska vi eh, geeka kring mikrofoner med Sven-Erik Söderberg från Seven Engineering. Välkommen! Hej, tack! Kul att du är här. <laughs> ja, det här vi... har vi snackat om länge. Ja, vi har gjort det. Och nu, är jag, nu känner jag att nu börjar bli nervös också. <laughs> ah, vi, vi ska ha ett litet <laughs> samtal här, det är, ja. som så många andra samtal vi har haft tidigare. Ja. Eh, Seven Engineering. Ja. Kan du bara lite kort, vad, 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 vad är det? Eh, vad det är? Ja, men det är, det är min lilla fritidssysselsättning, kan man väl säga, som jag kör vid sidan av mitt ordinarie arbete. Jag började för, nu kommer jag faktiskt inte ihåg, men jag, men jag säger 12 år sedan, då, ja, just det. Eh, något sånt där. Eh, det var en kompis till mig som, eh, han... Han, hade en, han kommer från Sundsvall och han var med i punkvågen när det begav sig. Mm. I slutet på 70-början av 80-talet. Och så köpte han då som ungdom en uh, Guild Starfire. Ja, just det. Mm. Mm. Och uh, den skulle punkas. Mm. Okay. Då, ja, då sabbade han en mick. Oh. Uh, och sen så har han blivit, när blev vuxen och vi började repa och ha så spela och, då började han komma tillbaka. Han, han behövde återställa. Det, han har, det, det är inte den enda gitarren han har punkat upp. Nej, okay, det, det, nej, det okay, finns fler. Ja, fina. Men, ja. men då började han... Skulle han återställa saker och ting. Då vill han ha den där micken och funka. Han kunde köpa en... en, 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 alltså en en, en gammal mick och sätta Han vill ha just den micken. Ja, varför så att, inte? Ja, men så det, det kände han väl starkt för. Så han, han skickade den där till, till någon som skulle fixa något, Men mm. han var inte nöjd. Nej. Och så kikade vi på det i replokalen. Och då sa jag, men vad fan Olle, jag bygger den åt ja, precis ja. Ja, Och sen började det. Kan själv liksom. <laughs> ja, sen började Men han blev jättenöjd. Alltså det, det här är... Han, han sa det att det här var... Det här var... Det kändes så som det kändes ja. när han köpte den där begagnade, alltså slutet på 70-talet. Men då hade du aldrig gjort en mikrofon Nej, det har jag inte gjort. Men jag har alltså... Dels finns det ju... Vad är bakgrunden då liksom? Jo, men jag har ju... Alltså jag, jag har ju en ingenjörsutbildning i botten. Jag ja. har jobbat med produktutveckling i... Just det hela mitt yrkesverksamma ja. liv. Så jag, jag vet hur man utvecklar och gör. Du kan saker. använda dig av principerna som man säger för, för att ja, göra det. Precis. Ja, precis. Så det är väl de här... Jag försöker följa då, vad man säger lite, det låter kanske lite stöddigt, men vetenskapliga principer. Ja. Alltså att man, man, man gör saker, man, man mäter och man testar och man försöker förstå hur mm. det funkar. Och sen kan man, från det så kan man trimma då, liksom, för då vet man. Börjar man förstå de där principerna hur det Just funkar, det. då kan man börja göra saker på... Ett annat sätt också. Ja, men, men spännande, måste jag måste ändå fråga, eftersom du ändå håller på med någonting som det är så mycket mojo kring. Ja. Har du liksom blivit eh, överbevisad av mojo någon gång om du förstår vad jag menar? Ja, jag förstår precis vad du menar. Ja, ehm, oh, just det, nu, <laughs> nu måste man hålla tungan rätt i munnen känner jag. Så att man inte säger Nej då, det. Är, <laughs> men du förstår vad jag menar? Ja, jag, vet, det jag, liksom jag, att, jag, jag vet exakt ja. vad du menar. Nej, men... Eh, Nej, alltså jag, jag kan tycka att... Eh, Eh, magneter är magneter och koppartråd är koppartråd. Det, det, det är, när folk börjar prata om gruvan i Peru som hade någon speciell koppar <laughs> ja, ja. och som var extra fin. Så då, då, eh, då, jag brukar inte säga så mycket mer. Det, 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 går liksom, det, det finns andra sådana här mm. man drar till med. Liksom, eh, ja, eh, de hade järn som inte finns idag. Va? Ja, det är det man kommer på. Sånt, jag, alltså, Men är, jag, är det är en det myt? Jag vill, jag vill säga så här att på den tiden så hade man, när man, man, man håller på med produkter, då pratar man om processkontroll. Ja. Och den processkontrollen de hade då jämfört med idag, det, det, det är som, eh, ja, vad ska man säga, Malmö, Baranda, mm. typ. det, det Idag kan man styra ner på, på molekylnivå hur man vill att något ska vara. Så det är bara en fråga om hur mycket pengar vill man trycka in. Mm. Vad, vad, vad vill man göra? Och det ja. finns ju de som... Ja, du, du brukar prata om någon mickbyggare som, som... Ron Ellis. Ja, precis. Ja. Som, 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 och han är ju då gammal, någon gammal kärnkraftstekniker ja, som mäter på, på molekylnivå. Ja, exakt. Och, och det... Gör man så, då kan man, alltså, då kan man identifiera. Men, men då är det ju så här, om vi nu kommer in i det här träsket. Då, mm. med, ta Paf, till exempel. Ja. Alltså... Vad är en bra paff då, då? Ja men precis, det, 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 det är ju huvud på spiken på ett sätt. För att det är ju det, det första man måste hitta. Eh, och det, för att prata om Ronellis då, som vi kom in på det, så har ju mm. han sina referenser som han ja. gillar. Och ja. de har han återskapat. Precis. Men det betyder ju inte att du och jag gillar dem. Nej, och, och, och det betyder kanske inte heller att det var det som man ville ha från början. Mm. Heller. Utan Nej. han har hittat något nu som har funkat. Och då tar man då till lite teknik som finns idag. Mm. Då kan man väldigt, på en väldigt attraherad nivå komma fram till vad det innebär. Och så kan man bygga det. Men sen, det är ju bara en liten del av sanningen ändå. För att, alltså, köp de bästa pafforna som finns. Mm. Och så köper du en Kina Chibson. Mm. Då kommer du bli ganska besviken. Om du sätter på dem på den ja. Ja, ja. Det, det är ju så. Jag har själv gjort det. Många gånger. Ja, men, men Kul, kul mm. grej, du, du kommer med massa bra in, infallsvinklar här, för att Det är ju också en sån grej att eh, eh, många hävdar ju att gitarren inte spelar så stor roll utan det är mikrofonerna som låter. Ja, just det. Men så är det ju inte tycker jag. Ja. Jag, jag har ju hört skillnaden. Visst, visst finns det mikrofoner som, som tar bort mindre liksom variabel ja. av gitarren. Men, ja. men hur, hur tänker du kring det? Nej, men, för ett antal år sedan så lyssnade jag, det var nog på Fussmässan, han, Magnus Olsson hade ett litet snack om mickar. Nu kommer jag inte ihåg vilket de representerar om det var Marzio eller... Det brukar det vara, ja. Precis. Ja. Och då hade de, det var väldigt bra, de hade gjort lite kompendium också, man kunde läsa lite mm. för djupt. Det var, det var kul. Men han, han gjorde en väldigt bra jämförelse, där han säger liksom att det måste ju finnas i gitarren. Mm. Och det han sa är att om du, om du tar en triangel och så köper du den absolut finaste studiomåkrosofon som, som finns. Den kommer fortfarande inte låta som en kyrkklocka. Nej. Det, det, alltså du, du måste ju ha grundljudet, måste finnas. Att, har du... Alltså är du inte en, när folk kommer till mig och börjar prata mickar. Mm. Så brukar jag alltid bara säga, men vad är du ute efter? Vad är det du saknar idag? Finns det överhuvudtaget i din gitarr? Alltså, mm. Finns det inte i så, då den inte gitarren så spelar det så stor roll vad du det gör. Det kommer, alltså, den kan inte lägga till något som inte finns. Nej. Så att det måste ha, grunden måste finnas i gitarren. Sen, sen kan man väl kanske komma in och prata. Ah, men, det är lättare att ta bort, va? Eller? Det är lättare att ta bort, ja. absolut. Mm. Det, då kan man ju jobba med filtrer mm. och annat sånt där. Men lägga till är, mm. det är, är svårt. Men sen så, ja, vad som är bra sen då? Är det som tonträ liksom? Är det regnskogsmahogny som är det bästa ja. som finns? Eller, eller är det svensk tall? Nej, ja, men det är ju smak och tycker Ja, det är det här som kommer in på variation. Och då kanske alla mickar kanske inte alltid är lika bra. För de är ju, det är ju skillnad alltså på mickar. En del kan ju vara byggda så att du får till exempel lite... Att den framhäver diskant, ja. till exempel. Mm. Och då kanske om du har en, en, en väldigt... Twang-gitarr så kan det bli jobbigt om... Det är inte just det man söker. Mm. Så att... Precis, men såg du, såg du den här YouTube-videon med den här killen som spände upp strängar mellan två arbetsbänkar? Nej, jag har inte orkat se den. Nej, men Nej. det var ganska spännande. För han spelar ju in ljudet och ja. det är ju en annan sak också. Ja. Med mick då. Och den lät ju lika bra som hans dyra, fina Tom andersson gura ja, Men det, det var ju micken då, alltså som spelades in då. Ja. I, och kom... Liksom bearbetades i ett inspelningsprogram. Ja, just det. Så att det är... Ja, men ja. spännande. Men, men om man säger så här... Eh, när du liksom kom igång med det här och började bygga själv och sånt. Ja. Du byggde ju egna maskiner och fixade... Ja, det. precis. Ja, ja nej, men jag har, har väl... Nu, nu uppgraderar jag faktiskt. att Jag fick en möjlighet att köpa en, en linningsmaskin. Mm. Som, som... Jag handlindar Så så jag, jag har ju ingen sådana här så, som... Med, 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 med någon, ja, någon förare som drar tåren fram och tillbaka. Så jag jag, jag, ja. jag, jag lägger ut tråden där jag vill att den ska ligga. Men nej, men jag, jag har kört, ja, men jag vet inte hur många jag, bygg, mm. jag hittade en gammal symaskin och så byggde jag mm. om den. Och det första, är fick inse att jag måste bygga en, ett räkneverk. Just det. Det, är, det, är, det är ganska centralt ja. det. och det måste vara ett väldigt exakt räkneverk. Ja. Och en som klarar hög hastighet så, så att man inte ska stå en halvtimme och linda en mick för då, blir man, ja, just det. då får man krupp. Så att, mm. Det var lite pyssel. Sen var det lite mer hur man ska hantera att ta hand om tråden, att den inte far iväg och... Ja. Den kan ställa till ganska mycket om man, man kör. Ja, om, man, om man vill linda på hög hastighet då måste man ha lite kontrollsystem. Ja, för trådarna. de är inte tjocka de där trådarna. Nej, ja, det, det är ju så fantastiskt med radio här. Jag tänkte ja. faktiskt visa så ska du få se lite ja. tråd så kan du väl avgöra ja, precis, vad, du, exakt. vad du säger. Ja, men de är väl som ett hårstrå för? Nej, ett hårstrå är som en... Ett skäggstrå då? Det, ett hårstrå är som en boxerlina <laughs> ja, i jämförelse. Ja, det är så. Ja, ja men, Nej, men det, det är klart man måste ha tunga rätt i mun. Och där är ju också så myter kring då... Eh, man, det var ju oftast kvinnor som satt och lindade mickar ja, på fabriken förr. Man sa dem. När de, på måndagar eller fredagar när de sitter och chattar och lite mer, ja. så var det lite fler varv och lite ja, slarvigt. Och det. Ja. det är de mickarna som låter bäst. Ja, exakt. Och då är det är du tillbaka där, om man nu kan analysera och om man kan gå grundligt tillväga. Mm. Och just det kan man ju inte. Du kan ju inte. Du kan ju inte kolla hur någon har lindat det riktigt exakt, utan att förstöra en mick. Då. Ja, nej, men det, det tror jag att, precis, det där, ja, exakt exakt, att... Ja, nej, det har jag inte ens funderat på. Nej, men det, det, det går inte. Det finns ju idag så kan man ju köpa CNC-styrda lindningsmaskiner. Just det. Och då kan man ju utveckla egna lindningsbanor. Liksom. För jag, jag tror ju mer på den här... Mm. Äh, Skatterwand. Det här att, mm. att man lindar lite kors och tvärs. Just det, så det blir lite luftigt. Ja, och sen påverkar det ju kapacitansen också. Mm. Så att det, det... Om man... Ja. Bra eller dåligt? Alltså, lindar man med, med typ... Ja, du vet, en hur den funkar. Nej, äh, inte riktigt. Fis, du har inte fiskat med en sån? Äh, jo, det har jag i och för sig ja. testat. Ja. ja, men den lägger ju... Den lägger ju... Linan jag visste bara inte att det hette så. Ja, nej, men den, den går ju fram och tillbaka. Ja, så, så ja. lägger den linan så, i ganska jämna fina. Ja. Så är ju en automatisk, normal det. Ja. Den Det gör så. Och då får du ju ett annat... Det påverkar ju kapaciteten. Eftersom då ligger hela tiden ledarna väldigt, väldigt nära varandra. Mm. Men annars så kommer ledarna längre ifrån hela mm. tiden. Så att då, då är det lite mer slumpen. Men utveckla ett eget slumpmässigt linjesmönster som man tror är jättebra. Med, med tanke på att man lägger på 8000 varv kanske. På Just det. Och då blir det... Mm, då, mm. Då, då, det finns lite variation om, om, man, om man ser så. Ja, men precis. Jag ja. fattar. Men but, du, du gillar ju teknik. Det är därifrån du kommer också. Ju. Ja, det kan man säga. Ja. Ja. Har du satt de här fluence-mickarna? De här som de trycker liksom tråden på kretskort som de staplar på varandra. Ja, precis. Det är, det, vad tycker du om en sån grej? Ja, alltså då kan man ju få... Om man vill hålla sig till en typ. Mm. Då kan man göra det. Om man, om man vill göra en, en, den här, för det är väldigt repeterbart också, det är ju det här tillbaka till processkontroll. Mm. Den kan man ju verkligen få, få supernoga processkontroll. På. Exakt, och, få, och då kan man göra riktiga humbuckers också. Ja, just det, om det är det man vill Där ha. När de är exakta? Ja, ja just det. Om, om det är viktigt. Ja, jag är inte förtrött. Ja. Nej, men... men, men ähm, äh, ja, absolut, det, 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 då, det är jättebra ur deras synpunkt. Men vill man då ha lite variation istället? Mm. Då går det ju inte. Va? Säg att du, du vill ha... Ja men, det pratas mycket om kiloom. Mm. Men det är ju bara egentligen ett mått på hur mycket tråd man har lagt på. Mm. Eh, och beroende på vilket tråd man har lagt på så är det också olika. Men, men om vi tar induktans som mm. är ett bättre värde att prata om. Eh, då kan man ju inte liksom... Vill du dra på lite mer induktans? Så, så det går ju inte. Då får du, då får ja. du liksom utveckla en helt ny modell igen. Så att ja, den, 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 visst, vill man ha en stor serieproduktion och mm. vill tillverka 10 000 lika mycket för Ibanez som gillar processkontroll, mm. då är det ju toppen. Mm. För då får du med exakt varje gång. Just det. Ja, men det, är, det är en kul teknik som jag i alla fall inte hade stött på tidigare, så jag tycker det är väldigt spännande. Ja. Men om man tänker så här, du, du har ju hållit på att bygga gitarrer också mycket till dig själv. Eh, ja. gjorde, gjorde du det innan du linda mickar eller kom det samtidigt? Alltså liksom? jag, jag började väl gitarrmäckandet började jag ju nu innan. Långt innan gjorde jag det. Det var ju egentligen så fort... Det var ju såhär, så fort man börjar spela gitarr så börjar man mäcka det, det, ja, det, det var ju typ det. Och jag började spela gitarr när jag var kanske 15, mm. någonting sånt där. Och, och då klart att... Ja, då meckar man ju. Det var mm. ju som så fort man fick en moppe. Så det just först... Det. Ja, man kör ju lite. Sen ja, meckar Hur funkar den ja, här? Ja, ja, men så... så. Eh, nej, men så att jag har ju meckat igenom det där. Och, och jag, har väl, jag, jag har väl gått igenom just det här. När man inte är så nöjd. Och så känner man, ja, men jag måste ha ett nya mickar. Det är, mm. det är mickarna, det är, det är grejen. Det är mm. mickarna, det sitter. Mm. Eh, och så har jag köpt mickar och så har jag blivit besviken. För jag tycker, men det här var ju... Det var ju, det. Det var ju, det var ju dåliga mickar. Ja. Och, och det, jag får ju höra det ibland, att folk de, de, de viskar till mig liksom, om mm. vissa fabrikat som tycker det, det, det är dåliga mickar, mm. det är det jag gillar dem inte. Men, men oftast, i min värld själv, så har man väl kanske då inte utgått ifrån vad har jag och vad vill jag ha. Nej men precis, och innan jag ställer nästa fråga så tänkte jag ställa ytterligare en fråga. Men det här kring, liksom, kommer du ihåg när du upptäckte att det var så här, att micken spelade så här stor roll? Liksom? Eller var det bara en tillfällighet? Liksom? Ja, men det var när jag började bygga eget. Ja. Ja. Det, det, det var då som jag började, när, när man, för då höll jag på att experimentera. Jag började ju med hans, den där uh, och ja, till. och sen så uh, efter det så... Uh, jag vet faktiskt inte riktigt hur jag, hur jag kom in i men efter det så fick jag en sån här uh, feeling för um, wide range-mickar. Just det. Mm. Mm. Och då började jag bygga sådana. Och, och sen har jag byggt till lite personer här runt om i Sverige. som har, Så den finns lite överallt. Som jag. Och då, det är lite kul, för de gitarrerna byter ägare emellanåt, typ för femte år. Och då brukar jag få ett mail. Så här, jag köpte den här då. Fan vad de låter bra de här mickarna. Ja, så, det, ja, så det är lite, det är lite kul. Och, Men... och för er som inte vet vad Wide Range Mick är, är det ju sådana som sitter i halsen oftast då. Eller det sitter stallet också på thin Line TLS och en del specials, eller hur? Ja. Som Kitan hade mycket. Precis, och det är ju Fenders variant på Handbacken. Är det Set lover som har gjort dem ja, också? eller Ja, just det. Ja. Ja. Eh, nej men så, så då börjar jag komma in i det och då börjar jag känna att det, det finns, det är skillnad alltså. mm. Så är det. Och sen så börjar man märka att det finns, eh, ja, beroende på vad man gör. Om man har mycket tråd, lite tråd, lite starkare magneter, mm. lite svagare magneter. Mm. Eh, man kan lägga på lite järngrejer, yeah, man kan lägga aluminium ovanför micken Just till det. exempel. Mm. Det, finns, det finns mycket sådana som, som, som man, när man håller på med då märker man, jaha. Mm. Kan det bli så här? Jag, jag själv kommer ihåg att eh, jag köpte en gitarr som hade en Dimarzio mick i stall. En Ibanez mm. som var moddad. Eh, och jag satte i en Jeff Beck och jag tyckte den var lite för svag och sådär. Men man spelade lite för mycket gain på den tiden också för att man skulle höra skillnaden ja. riktigt bra. Eh, plus att alla ville ha EMG då. Det här var ja. på 90, eh, tidigt, eller sent 80-tal. Ja. Eh, men men det, det är ju väldigt stor skillnad. Men just det här med att jag menar, du reparerar ju mycket. Ja. Och då kan man ju förstå, då handlar det om att återställa och återskapa ja. mycket. Men, men just när man ska beställa en mycket jag tänker, jag vet ju själv hur dålig jag är på att förklara vad jag vill ha. Ja, just det. Hur, hur gör du då? Ja, precis Men, men då brukar jag... Eh, en, en sak som jag brukar fråga, om, om, de inte, om de inte har någonting att utgå ifrån, alltså om de säger att de har... Ja, Säg att de har en JB en, en då. Ja. Ja, och så vill de ha lite justering på den. Tycker att den är lite för, lite för mastig kanske. för dem. Men, men att det, det är lite en JB fast mm. lite mindre. Då, då, ja, men okay, då har jag något att jobba med. för då kan jag, Dels har jag koll på de, de specarna. Och så vet jag. Och så när de beskriver liksom vad de tycker är problemet. Och ibland får man väl kanske lite så här lite mer filosofisk beskrivning. Då får man försöka bryta ner det och förstå vad, vad, vad är det är vi pratar om. Ja. När det gäller, för det är frekvenser och, och... Ja, men och så, så, vi har ju ett avsnitt om det i podden vi pratar om. Luftigt och träigt och, och, ja. och sådana här, liksom, vad ja. är det? Knorr. Knorr, ja. precis. Eh, ja. Ja, Nej, men, men det är så, då får man göra så. Men, men eh, annars brukar jag lite... För, jag brukar föra... Jag byggde nu till exempel till... Jag jobbar mycket med gitarrbyggare uppe i Gävle. Mm. Eh, Johan Bergqvist, Custom Guitars. Eh, jag brukar fråga då när han... För han bygger som custom grejer ibland. Mm. Då, så jag brukar Men vad, vad spelar de för musik då? Ja, just Finns det. det någonting? Så nu fick jag ett ljudklipp från där. Mm. Och då är det ju lite lättare och, och som, mm. att rama in vart man ska någonstans. Då. Just det. Men, men är det oftast om man skulle så här, eh, försöka hitta någon röd tråd? Är det att... Man, för jag tänker mig, för min egen del i alla fall, när jag testar mycket som jag inte tycker om, mm. så är de ju oftast lite för odefinierade i tonen. De är inte så, för att använda ett slitet ord, transparenta. Man ja, hör det. inte så mycket sträng. Är det ju sträng, sträng man oftast då efterfrågar? Eller, ja. eller är det liksom, förstår du vad jag menar? Ja, jag vet, jag vet exakt vad du menar det där. Det är... Man tar ett ackord och det blir bara muffligt. Liksom. Ja, just det. Bara smet. Ja, precis. Det, det, det kan ju vara då... Eh, så, sånt till exempel kan vara att det kanske är lite överlindat. Mm. Exempel. Och, mm. eh, det, det är ju någonting sånt där. Så det... Eh, nah, man får, får fråga. Liksom. Ja. Alltså, jag, jag brukar fråga och försöka bara liksom bena i vad, vad, vad är det är man hör. Men oftast har ju de någonting att utgå ifrån. Mm. Då är det lite lättare. Men, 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 men säg så här. Säg att du har ett... Vintage-set. Mm. Ett vanligt vintage-set. strata mm. och, så, och så är du inte nöjd med dem. Att byta till ett likadant vintage från en annan leverantör, det är det liksom... Nej, jag förstår. Det kommer bli... Same, same, but different. Ja, knappt different. Det, mm. det, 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 det är svårt det där. Liksom. Mm. För man måste, man måste justera någon parameter i så mm. fall då, om man vill ut efter. Och då är det oftast, är det, det, är, det är som du säger, det är strängiga ljudet. Det, ja. det, det man vill ju ha det här liksom att det, att det har... Man, man drar liksom ett akord och så hör man alla strängarna mm. och de låter jämnt. Men vad ska vi säga mer, det här med... Det finns ju en del myter kring mickar också. Ju. Mm. Eh, som jag tänker mig att du måste utsättas för varje dag när någon säger att ja, jag vill inte ha för mycket om och jag vill inte ha Nej. Eh, den magneten och sådana ja, saker. Det. Keramiska magneter, det finns ingen som erkänner att de vill ha keramiska Nej. magneter kan jag säga. Det. Förutom Tom Boda då. Ja, precis. Ja. <laughs> kan du inte berätta vad du gjorde till honom? Jo, men, men han, eh, där var det precis det att han, han ville få eh, lite... En mick med, med ganska bra tryck, men där, man, där vi framförallt, allt... Han vill ju ha liksom bra bett i micken. Just det. Men, Han spelar lite tyngre musik. Han spelar lite tyngre musik. Mm. Men sen vill han då få, inte ha fladdrig bas. Nej, just det. och. Det då, är det då. Nej, nej, men det, precis. Det ska vara tajt. Ja, det ska vara tight Och då, då jobbar vi med det där. Att eh, han fick en... Eh, om vi nu, eh, det finns ett uttryck, överlindad. Jag, jag vet egentligen inte riktigt... Det finns ju inte normalt Men, nej, men om vi säger, vi, vi lindade upp då i eh, e handbackers, eh, bägge spolarna, så mycket som man kan få på. Ja, på med, med den här, en AVG42-tråd. Mm. Och sen så satt vi då, sluggar i bägge ändarna och körde en single-coil, nej, äh, inte, nej, en, en, en keramisk magnet i det. Mm. Och den är nu, det är ju det han kör med, och det, det är många som, testa den där och som tycker, ja, det var faktiskt det jag sålde på mässan här i... Ju... Ja, vad kul. Ja, det, är inte, det är den micken jag har sålt på, på de mässor som jag har varit med på. Mm. När folk har testat så, så känner de att, jo men, den är ju bra. Ja, vi stod ju bredvid varandra uppe på Umeåmässan ja. senast. Ja, men Tommy också, han är ju en ambassadör för det Han pratar ju väldigt gott om ja, jo, det Ja, det, det är jag väldigt glad över. Så du får ta vara på honom. Ja. ja. Eh, och han jobbar ju också med att eh, eh, bygga gitarrer ju. Ja, så är det. Ja, så att det, det är väl... Eh, Högsta betyg i sådana ja, fall. Så att ja, nej, men han har ju, nu, det har väl gått runt på, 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 lite grann på Facebook. Men han har ju varit ute och turnerat nu, mm. de, de med sitt, Toxic Roast, tror jag, Ja, inte, precis. Ja, men det är ju, man känner knappt igen honom på bilderna, men... Nej, blod och döskall Men gitarren känner man Ja, precis. Ja, ja men det är den. Så att, nej, han är, ju, han är ju nöjd med den där. Så, mm. ja. Och den har vi, det finns ju andra, eh, Tommy Denander tror jag. Ja. Har Absolut. Köpt dem. Ja. Det finns fler så att... mm. Jag tror jag har testat dem, jag har ju testat dem på Westerbergs gitarrer. Ja, och sen på Herlin. Ja, men de sitter inte där. Nej, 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 nej men jag nej, tänker dina din ja, mickar. Ja, ja. Jag Jaha, oh, så Tommy Denander kör på de keramiska också? Det var ja. så du menade? Ja, sorry. Det är som sagt, folk, folk vill inte säga att det vill ha... Det, det, jag kan faktiskt få direkt liksom att jag, det, jag vill inte ha kiramisk. Nej. Spännande. Det finns de som kan komma till mig och säga att de har köpt mickar av ett annat fabrikat mm. här i Sverige. Som de, och då vill de ha sådana, fast de ska vara lindade till 11 kilo om. Oj, oj. Ja, precis. Och då ja. säger jag, Jaha. Det var specifikt. Ja, och det, då får jag snacka med dem. Och då säger jag, men... men, men vad är du ute efter? Ja, Nej, jag vill ha 11 mm. kilo om. Ska, den ska vara, signalstyrkan ska vara 11 mm. kilo om. Ja, okej. Okay. Eh, då känns det så här lite instinktivt att han kommer nog inte bli nöjd ändå. Nej, liksom, det, ja, men det där är svårt tycker jag. Och det måste ju vara väldigt svårt för er som bygger saker, för att man kan ju ta reda på så mycket idag. Uh, och sen är det inte alltid rätt om man bildar uppfattningar hit och dit. Och då tar man ju med sig det när man säger det. Är, du ska ha den där radiusen, du ska ha ja. den här magneten och det ska vara det där materialet och den tråden och form var hit och dit och, ja. och, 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 och sånt. Uh, och det måste ju vara jättesvårt. Ja. När man egentligen bara skulle vilja säga sätt ner och testa. Ja. Ja men, men ja, absolut, ja, men man har ju mycket, mycket förutfattade meningar på, på uh, hur man tror att det är. Mm. Det, det är ju så. Precis. Um, men, men då, eh, ja, om jag har förstått det rätt, så alltså, du eftersträvar ju inte att göra liksom paffkloner riktigt. Ja, fast nu gör jag det, för det är sånt som det är folk efterfrågar. Men du har ja, ändå din twist på det uppenbart, eftersom äh, du då kommer från teknikhållet ja. och, och liksom lämnar ut emojion. Ja, men, men det har blivit, Alltså jag, jag, gör, jag, jag gör dem. Men, men visst, det, jag, har, jag har lite egna grejer i dem också. Mm. Absolut. Och en av de egna grejerna som du också har jobbat väldigt mycket med är ju den här splittbara handbacken som du gör. Ja. Eh, kan du berätta lite grann hur ja. den kom till? Ja, precis. Det, den, den kom... Ska jag säga, det, var, det var fyra år sedan någonstans. Det var det en som hörde av sig till mig han ville ha en splittbar handbacker. Ja. Och, och problemet när du, när du splittar en vanlig handbacker idag, då får du ju ett läge som är kanske inte så användbart. Det, mm. det, det blir lite tunt och fjösigt. Eh, och då så börjar jag fundera på, liksom, ja, men okej. så då börjar jag bygga en massa varianter. Jag byggde eh, olika, säg att du tar två single coil-mickar, vanliga strata-mickar. Och sen så sätter man dem på en bottenplatta Och sen så ja, sen bygger man det upp det. Och det funkar. Men det blir ganska bright och vass. Mm. Den blir inget trevligt. Och sen provar jag att byta magneter. Och nej, det blev inget bra. Så det, det som hände i slutändan. Och där har Peter Westerberg har jag testat mycket. Ja. och han har, han har skickat ut till folk och de har testat det. och gett kommentarer. Mm. Och, och sådär. Men, men sen börjar jag inse liksom att ja, men man måste tänka annorlunda. Så att egentligen när jag har byggt... Eh, micken är byggd, halva micken är byggd så som en eh, handbacker ja. Alltså med den spolen och, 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 och eh, sådana sluggar. Mm. Och den andra halvan är byggd som en strata mick. Och sen så gör man utöver då, eh, så, så gör man alltså en... en eh, man, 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 man tar av liksom... När jag har lindat på, så att jag lirar på en del, så, så tappar jag av signalen där. Så att man delar, okay. man delar spolen i, i två. Ja. Och sen då så kan man få in, så att då kan man koppla in den här i... i eh, alltså i ett single-coil-läge, då kör man en full single-coil-spole. Med, med, alltså mer magneter på ja. det sättet, så, så som en vanlig ströttarmick är. Och eh, när man... Eh, Kör den en handbacke då kopplar man ur halva den spolen och då blir den motsvarande en, en handbacke. Okej, okay. vad spännande. Ja. För att, jag vet, tidigare så jag har jag inte varit någon big fan av, av, av splitbara. Ett för att jag kanske inte har riktigt haft ett behov. Mm. Men, men de bästa som jag har testat så är ju PRS, den lösningen. Fast den är det väl så att ena spolen mixas in lite ändå. Ja, den de är sätter... aldrig singelkoll. De sätter ju ett motstånd. De, de går in och, ja. och där spolarna går ihop så sätter de in ett motstånd. Så de kopplar ner Just det. en del av mm. den. Och då, då får man ju någon... Ja. Man får, man får ju en, en, full, en full spole och en halv. Jag vet Just inte det. hur mycket de kör där riktigt. Ja. Vad, vad det, men, nej, men de, de låter ganska bra. Och, men det ja. som du säger, det blir ju inte riktigt en, en singelkorg heller. Men den blir, blir lite fylligare liksom oftast. Ja, ja nej, men precis. Så att det är så. Nej, och äm, jag... Äm, det, det är så, jag, jag är ute och spelar en del. Vi spelar covers. Yes. Och, och, och då, då händer det ju... Att man inte bara spelar på så alltså läget. Utan det ibland är att man behöver ha lite mer krisp någonstans då. Och då, då kör jag då. Jag tycker det. det där har jag faktiskt märkt. Sen, sen blir det ju... Jag tror du var inne på det för en stund sedan, där med mycket gen. Ju mm. mer gen man drar på, desto Då försvinner ju de här nyanserna. Försvinner så bort. är det ju. Så är det absolut. Så lite... Men jag, men jag tänkte att vi skulle lyssna på ja. den. Vi har den här. En, en, är, har du byggt hela den här gitarren? Nej, eller? det, Nej. det är faktiskt ett sånt här gitarrkit från Tyskland. Eh, det är en tysk firma, jag kommer inte ihåg vad de heter nu, men, ja. men de säljer diverse. Men sen har jag moddat den ganska hårt då, för att jag har byggt om den eh, från grunden då, så att... Eh, du kunde inte låta bli? Nej, det, <laughs> ja, det saknar ju de här sk avfasningarna om vi börjar med det. Och det kände jag att det, det... Det går inte. Nej, det går inte. <laughs> och sen så eh, drog vi dit ett Evertune. Precis, och det är lite kul. Ja. ja det är, det, kan du inte berätta lite kort vart Evertune är för folk som inte vet? Alltså det är ju det som inte stämmer ur sig. Alltså, Precis, det, mekaniskt håller den koll på stämningen. Ja, det är, det, det, det är ju ja. groteskt när man tittar in. Det är helt det, det, enastående. Det är helt, hur mycket fjädrar som helst. Ja. Eh, och remmar. Och de är ganska dyra de där stallen. Jag vet mm. inte, jag tror nu går de över 5 000 spänn. Ja. Och sånt där. Men det funkar, alltså, det som vi kör, öl och bröd kavers mm. så funkar det jättebra. Och jag kan stå och köra som liksom, fyra timmar på en kväll. Jag, jag, Utan att stämma? Det stämmer ja. ingenting. Nej. Och den, den är hela tiden rätt. Det var lite roligt, du nämnde Tommy Denander. Ja. Det är ju en gammal, vi har ju vuxit upp i samma kommun. Okay. Så att, eh, jag känner honom lite grann. Eh, han fick en Evertune-gitarr på fuss ett år och stod och spelade. Men då är det, finns det ju någon man kan, man kan, på hans i kunde man välja på om man skulle kunna bända eller inte. Ja men det är ju hur man ställer in det. Ja precis. Ja. Men han körde ett helt sätt utan, att, utan han bände som fasiken men ja. inte. Inte ah, en bändande ton jag, hördes. Jag, jag såg den, jag var där. Ja, det var där då också, precis. Det var ganska kul faktiskt. Ah, ah, Vad är det som händer liksom? Ja, ah, <laughs> ah, det är helt galet. Är det. Men, men jag har ju ställt in det så att det, det är, det, jag tycker det funkar bra för mig. Jag har hört andra som har provat de där, som är väldigt, väldigt duktiga gitarrister, som känner att när det är små nyanser i deras mm. mikrobands och sådana där saker så tycker de att den inte riktigt svarar. Det, det. kan ju vara en vanlig sak, jag vet inte. Ja. Men, men för mig som bänder hel, halv och dubbla toner då. då det. Det... Och det är ju en ganska ordentlig metallklump så den måste ju också addera en del ljudmässigt, sustain och sånt. Eh, det kanske den gör. Var måste... som man vill eller inte. Eh, jag, eftersom jag inte, den, där, där vi satt ju i fräsen, jag har aldrig kört den. Den har aldrig varit i något annat läge, Nej, så, så jag, det är svårt att säga. Men vi kan väl lyssna på den. Ja. Nu sitter ju då din splitbara mick i stallet på den här. Ja. Och vi kör in i den här dreamen som vi brukar ha när vi demar. Så att det, det är ju vad det är. Det är väl inte världens mest dynamiska burk. Men vi ska ändå höra skillnaden. Ja. Ja. Så att jag börjar med, med den i handbackläge. Ja. Låter så. Ja. Jag. Ja, det, det känns bra att spela på det. Och Man hör ju verkligen att det låter single coil. Ja, och Du kan ju testa mellanläget där, för den, den kan vara lite kul. Splittat och, och splittat. Precis. I halsen sitter då en, en single coil i handbackeformat, va? Ja, det är, alltså, det är en helt ordinär strata halsmick. Jag kommer inte det, exakt vad det är. Men det, var, det ser ut som det. en handbacke. Ja, det, det, och det är väl fördel med att kunna beställa från dig, att man kan få det som man vill? Man kan få det precis som man vill. Så mellanläget då med Handbackers först. Otroligt användbart. Ja, ah, ja, ja, men jag tycker just om man, eh, som sagt var, när man är ute och kör och spelar, eh, man kör en kväll och så har man tre låtar där man vill ha lite annat. Alltså, då, då, är det, då är det ju bra. Men det här är väl en av dina storsäljare va? Den här splitbara handbacken. Men, Eller borde vara. <laughs> ja, precis. Nej, det är det inte. Alltså storsäljare. Eh, Vad det... säljer du mest av? Ja, det jag har sålt mest av det är nog P90-mickar. Men sen har det vanliga hederliga P90-mickar. Men sen har det blivit mycket... Jag har gjort ganska mycket till Jim Herlin den sista Just det sista året. Och vad är det för något som, det, det är ju en liten mini-handbacke-style eller? Ja, det som, okej, okay, till Jim så har vi, han, han är ju lite, för de som inte känner honom kan man säga, han är lite speciell. Eh, han, han är en utav de som försöker klä ljud med, eh, vad säger man, lite, lite visuella mm. uttryck. Ja. Så, att, så att det, det vi gjorde, den första vi gjorde, det är nog ett par år sedan. Då ringde han mig, jag var ute i skogen och plockade svamp. Då mm. ringde han mig i 45 minuter och försökte förklara liksom hur, mm. hur den ska <laughs> låta. Och ur, ur, med väldigt visuella. Ja, men minuter. det är väl härligt. Ja, man, var... tar, man gör det man kan. Liksom. Precis, och då fick jag översätta till, okej, okay, du vill alltså ha en som är bra bett i, men den ska inte vara het och den ska, okej. Okay. Ja, ja. Så, så. Nej, så vad, vad vi gjorde då, det är en, det är en variant på en, en, en wide range-mick. Men, okay, den, ja. Ja, men den är ganska, så ska man säga, mellan en wide range mic och en, eh, har jag något annat bra exempel. Ah, det, det, det är en variant på, på den, den kallar han för woodpicker. Men det för. Är, är det en eh, handbacker alltså? Det är en okay, ja, ja. Det är en Woodpicker, men sen är det också att med... med, med precis, det är en Handbacker, men fokus är ju inte för, för, för brummet, utan fokus Nej. är på ljudet. Så att Spolarna har vi gjort, jobbat med att de är obalanserade, alltså de blir inte lindade på samma sätt. Ja, just det. Och den sitter ju oftast i hals på ja, hans gitarrer, som också ger väl en utmaning bara, ja. med klarhet och sånt. Ja, just det. Och det, och det var ju det, liksom, det var ju tricket var att det får inte bli för basigt. Nej Nej, för den basen finns ju i halsläget. Mm. Och sen så vill han ju ha då en, en, en bra diskant. För, han, för de gitarrerna, där den sitter, det är ju de här, han, han, han har ju startat sin serie med, eh, vad säger han, elgitarrer för akustiska gitarrister. Just det. Det är det, och han har ju sålt till... Ja, han, vem är det? Max Schultz har ju ja. sån. Keith eh, Richards? Ja, han har inte en sån. Aha, ja, okay, vi, okay. Kan, vi kan ta ja. dem som separat, ja. men, men han har inte den. Nej. Eh, men eh, Max Schultz andra sen där super Erik Bibb. Okej, okay, ja, ja, är... ja. Alltså, jag har, jag, de ser ju likadana ut, gitarrerna. Så att jag har inte tänkt på att det är andra mycket i dem. För de ja. ser ganska likadana ut, Ja, just det. Ja, men för, för att, sen har han då i sina... Det, om vi tar Keith Richards gitarrerna då. Eh, och han har ju alltså sålt tre. Mm. De köpte en först. Eller det var så hans ljudtekniker, gitarrtekniker köpte en när de var här och spelade i Stockholm för, jag vet inte, var det tre år sedan kanske? Ja, men det kan Han drog den här storyn här nu när vi var i Umeå precis. Ja, ja. ja men då, då köpte ju hans ljudtekniker den på Halkan. Jim mm. hade lämnat in för försäljning. Eh, och sen så kom de tillbaka via Halkan där ljud... hans gitarrtekniker kom tillbaka via Halkan och ja. ville snacka med Jim och de snackade ihop sig. Och de, då hade de... De ville ha fler gitarrer. Mm. Men de vill ha med lite specifikationer från Keys. Nu kommer jag inte ihåg vad det. det var. Men det var just det här med eh, lite fetare hals och mm. såna grejer. Va? Så, så att de gjorde så. Eh, där så satte vi in... Eh, för jag hade fått av honom en... en eh, hette den Wingtone? Alltså en mick som var någon sån här aftermarket-produkt för gamla Levin-orkestergitarrer. Som du, du vet, okay. som du ja. sätter på i halsläget. Just det. Mm. Ja. Och jag... Alltså, jag tror alltså det här måste varit en av de absolut tidigaste prototyperna från WingTour-mickarna. Mm. För, för det var alltså, bobinen, alltså spolen, mm. den var gjord i kartong. Mm. Och man såg sträcken när de hade ritat upp den. Ja. Och klippt ut den där liksom och gjort den där. Så att jag, jag fick, alltså jag fick, eh, ja det var lite små att linda om Jag reparerade något åt dem. Ja. Och, och den lät jäkligt bra. Och så, ja, cool. sen har vi, studerade vi den lite grann och sen gjorde jag, kloner på dem då, Wington-mickarna då. Så mm. det, det är det som sitter i dem. Häftigt. Ja, just det. Och, och då, problemet med den, det är ju då att de tycker de är jättebra. Det mm. har de återkommit att det här är galet bra. Mm. Andra som har testat den tycker också att de är galet bra. Men då är det så att det finns en kille i, jag tror han sitter i Halmstad, Jens Lestrange. Ja, ah, just det. Lestrange. Ja, ja. Precis. Ja. Han, han har skänkt mig, flera godiskartonger med mixkrot. Ah, okay. Där har jag tagit magneter från. Så ah. de här mickarna som, som ah. jag har gått med Keith Richards heter. det är mickar som är gamla Japan-grejer. Jag har inte fler magneter. Nej. Nej, du ser. Så att det är, liksom, ja. är tabberas på dem. Där ja. ser du, det är lite mm. mojo ändå. <laughs> du kommer inte undan. Nej, Nej men det, det gjordes just runt de här... Det, det man ville ha. Den, den ja. wingtorn-micken som, som jag lagat åt honom. Den var han väldigt, väldigt nöjd med. Som så han sålde sin ihop med Levin. Mm. Eh, och sen då så, så körde vi vidare på den. Så det är ju det är någonting vi har. Nu har vi tittat på... Eh, vi har tittat på två nya typer från honom. Så han ska ha den där... Det hans Woodpicker, alltså mm. den där uh, Wide Range specialhandbacken, det. Det ena, den, den har han i sitt sortiment. så mm. ska han ha, ska, vi ska göra en annan single coil också som jag har skickat några prototyper till honom på. Kul! Super. Och sen vet jag att du gör till Alexander Bergström också, Fauna. Ja, så alltså jag har, vi ska se alltså vilka jag kommer ihåg nu. Jag, jag, jag jobbar med ett gäng gitarrbyggare, mm. så det är Peter Westerberg, Jim Herlin... Alexander alltså mm. Fauna. Ja. Och så han Johan Bergqvist ju, ju, Gävle. Mm. Och sen hon Littoria Butone. Just det, just det. Ja. Henne är faktiskt, hon, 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 hon hjälpte mig att göra sin hemsida. Ja. För hon har en, hon kommer från den världen. Okej, okay, ja. Hon har jobbat på Google på Irland. Så att, jag fattar det. Ja. Ja. Så hon vet hur det går till. Mm. Så hon gjorde det och i gengäld så har jag lärt henne hur man bygger mickar. Ja, ah, Ja, så ah. det var lite så här trading vi gjorde. Så att det, det var kul. Men, men så här har byggt till. Eh, sen ska vi se, Per Holgersson. Akustisk gitarrbyggare mm. i Älvsjö. Mm. Eh, bygger helt, helt sanslösa Akustiska gitarrer. Så du bygger liksom typ alla typer av mikrofoner? Ja, fast det, nu var det till, han, bygg, han byggde elbasar också. Men okay, okay, här tror lagt ner elbasar. Ah, men du nu... bygger inga akustiska mickar Ja vi ska ta dem också. Eh, vi ska se, var det någon som glömde? Det var han basbyggaren i Tullinge också, nu kommer jag inte ihåg vad han hette. Eh, han som har byggt till eh, Europe-assisten. Eh, ja, det vet, ja, ja, vet det jag. Vet. <laughs> eh, det, jag tänker att eh, han spelar Sandberg, men det är tyskt. Ja, nej, men han har byggt till honom okay, där. Så att, ja. så att, och så har han byggt... Ja, det är fler. Det är så att, jag gör så. Jo, akustiska instrument. Jag har byggt eh, mandolin -mic. ja F Till femkörig mandolin, har jag byggt. Eh, sen byggde jag en... Eh, men är det då kontaktmikrofoner du bygger då, eller är det liksom gitarrmikrofonteknik? Ja, det, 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 det är alltså okay. vanliga... Ja. Den. Och sen byggde jag en... Jim spelar ju i något sånt här... Ja, inte countryband, men... Bluegrass. Spelar i, bluegrass. Ja, den banjo killen där, ja. han har byggt en mick till hans femsträngade banjo. Coolt. Ja, ja. Så att det, och den sitter, det var lite märkt, den sitter under skinnet då, men den var väldigt nöjd Så att, mm. nej, jag bygger, jag bygger, jag tycker det är ganska kul att bygga de här, framförallt det som är lite mer utmaning. Mm. Det tycker jag är... Rådet. Precis, men och, och, för att hänga på den grejen Och det här med lite mer utmaning. Vad ser du, vad ser du härnäst då? För du sa att du hade byggt mycket P90s och det, ja. det förstår jag för att P90 har haft en revival. Får ja. man väl sista tiden. Men vad ser du liksom framför dig? Vad, vad ska du hugga tänderna i för någonting? Eh, alltså, vi ska se. Jag, jag ska visa Jag, jag tar med mig. Vänta. Ja. Ta upp en väska här med Precis. spolar och grejer? Vi ja, kan jag lägga upp det här som jag har. Här då? Det här är tråden ja, den här ängla tråden, Det är som du säger, den är tunn alltså. Och vad är det här då? Det här är? Det är en AVG42. 42? Ja, alltså den är 600mm. Mm. Shit, många varv blir det. Ja. Och, och, Hur många varv är det på en single coil? Ja, eh, så alltså, ska se. Fem, eh, sex kilo. Så alltså, jag gjorde en... Eh, vad var det på den? Var det lite dryga 8? 8500, 9000 varv någonstans. Jag gjorde en telestab ja. mix som jag varit och lämnat precis. Jag har för mig att det var 8000. Mm. No någonstans, jag har inte exakt. I, Nej, i de, men många varv är det. Många varv är det. <laughs> så att det, är, ja, det är... tokigt Ja. Nej, och, och det, som sagt var, när, när man känner den där och så dra, jämför man mm. med att dra ett hårstrå. Så det är det jag säger. Hårstrå är som en bogserlina i jämförelse. Det är, mm. eh, är så sjukt med de här tunna trådarna också. Att de är ju lackade. Ja. Alltså det, det är helt otroligt. Ja. och Man kan ju förstå då hur skört det är och när svett kommer in och det fräter bort och sånt. Ja, just det. Eh, nej, men exakt, det, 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 är ju, det är ju känsligt. Så, mm. det, så är det eh, när man bygger mickar så är utmaningen inte så mycket att linda egentligen. Nej. Det är montaget sen efteråt. Den här lödningen och... och... få ihop de här med alla trådarna och att det ska sitta ihop. För det är där som jag, när jag började, så, så det var det där jag sabbade mest. Just för att man... man man, man är inte helt stabil, man rycker till lite. Så man, man håller ihop det. Men så det rycker man till lite. Ja, då är det kört. Ja. Då är det bara att klippa upp och börja om. Ja. Det finns inget annat. Men vad jag gör just nu då, jag ska visa. Mm, spännande. Eh, det, får jag, det är en basist nu som har hört av sig till mig. Han vill att jag ska bygga en klon på, något, på en... Wow! På en... Eh, Ripper heter basen va? Ja, just det. Mm. Ja. Och det är alltså en, en sån här... Sidewinder kallas den tekniken för. Det är alltså två spolar som ligger på sidan. Ja, man skulle kunna säga, om jag ska beskriva det här för er som lyssnar. Det, om man tänker att man tar en humbucker och så, så viker man ihop den ja. mot mitten. E exakt. Och så, så ligger ma två, två magneter. Så det här alltså det är dubbla spolar, men ja. det är inte humbuckereffekt. Nej. Häftigt. U utan det här är... Jag har inte testat den ännu, jag, jag har gjort den och sen så har jag mätt lite grejer på den där. Så att jag behöver få jag har väl en känsla ungefär vart den kommer landa. Det är liv i den i alla fall. Ja, absolut. Äh, mm. men, så att jag, jag, ska, jag ska testa, jag ska, jag ska sätta den i en bas i helgen. Och, men, eh, får jag en gitarrmix som ser ut också, så vore det kul att testa. Ja, men det, det är faktiskt planen. Ja. Jag, jag han brukar tjata på mig en hel del, den här killen. Så att jag, jag, måste, jag och, måste få in den i bas, jag får känna ja. på den. Och v, Vad vinner man på den här tekniken då? Mer än att det ser jävligt kort ut. <laughs> ja, precis. Precis. Ja. Nej, men... men äh, kan man styra den bättre eller blir den vad, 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 starkare eller luftigare? Äh, eller? Va, va? Jag, jag har inte testat Nej. den där. Min, men min, teoretiskt. min tro ja. är att den här kommer vara... Det kommer vara lite som ett mellanting mellan en, mellan en P90 och en single coil. Okej. Okay. Ja. Ja. Då kanske du har sett att de... Eh, på på single-coil i p 90 halsläget mm. så finns det ju nu om man börjar plocka bort magneterna under så sätter man i, i stavmagneter istället. Då, just för, okay. att de, för de inte ska bli så bumliga i halsläget. Okay, ja. eh, jag tror att här kommer man få en... en Lite P90-karaktär, men kanske lite mer också diskantbett jämfört med vad du har i en mm. P90. Så Spännande. Att, så att jag tror, jag ska testa och se, mm. så får man se. Alltså det finns ju, de här Sidewinders har ju funnits i diverse ja. eh, olika. Men nu bygger jag in den här, så den här kommer få ett P90-format. Häftigt. Så att det går in i ett Soap Bars-format. Och så ser jag något Teleaktigt där också, eller? Ja, just det. Eh, den är en, eh, jag har varit och hämtat den precis, mm. det är en... Halsmick till en 68 telecaster. Mm. Som uppför sig väldigt märkligt. Det, det är något som man inte... Ja, det ska förstå. repareras. Ja, den ska repareras. Ja. Gör, det, får du mycket reparationer? Ja, i omgångar. Ja. Ja. Spännande. Ja. Men du, en annan grej som jag tänkte passa på att snacka med dig om. Som vi har pratat om förut. Det är väl det här runt omkring då, mikrofoner. Framförallt hur nära och långt ifrån de sitter. Det är ju bara liksom jag vet, jag jobbade lite hos Danne en sommar ja, just det. på Guitar Geeks. och Då kom det in folk och ville byta mickar så såg man att de var inte riktigt injusterade. Ja, just det. Så kunde man justera in dem och ”Oj, nu har jag precis det där jag vill”. Ja. Liksom. Va, va, hur ser du på det? Liksom? Ja, men Det är väl där man ska börja kanske. Ja. Eh, nu ska ju de i och för sig helst köpa mickar av dig då, men, ja. men utöver det. Liksom, så. Nej, men alltså, jag... jag eh, eftersom det här nu är nu, eftersom det, det är inte min... Där jag får in mina pengar till, till, till mina humrar och utan <laughs> exakt. Nej, Det får jag på annat håll. Ja. Så att, eh, jag, är inte, jag är inte beroende av att kränga på folk nej, jag i, i tid och otid. Mm. Så, så det kommer tillbaka. Man måste veta vad man vill ha och vad är det man saknar. Har man justerat micken? Har man rört dem upp och ner? Och, Just det. Jag, kan, jag brukar väl... Alltså som jag, om jag utgår från mig själv när jag spelar, jag kör nästan alltid stall. Mm. Det är i huvudsak stallmick. Mm. Och då justerar jag in den mm. och så sätter jag ju förstärkan och allting så att det blir bra. Det är sällan när man får det att funka sen ihop med en halsmick. Jag tycker det är, det är, det är ganska, halsmicken är nästan alltid för bumlig i det ja. läget då. Mm. Och då kan man tänka sig tvärtom, de som spelar med halsmick mest. Mm. Och de justerar in allting efter det och då, är det, då blir stallet kanske inte så jättebra. Så det, det, det är lite, lite grann att man måste, börja, man måste justera in den det man egentligen kör mest med. Kör man mellanläget, ja då får man väl hitta... Just det, för sen kan ja. du ju börja då labba med to, värden på kontrollerna också. Kan ja, du göra. Det, de gör ju alltså... potvärde på volymkontroll ah, gör ju lite grann. Ja, för det blir lite mer diskant om du har lägre värde, va? Nej, heller tvärtom, tvärtom. Heller. förlåt, ja, såklart. Ja. Så har du 500K tycker du är för vast då kan man ju testa 250K. Till absolut, exempel. Ja, ja. Det, det gör ju lite. Mm. Det är ju inte, inte natt och dag, men, nej, nej, men nej. absolut, det, det gör ju sitt ja. till. Eh, sen som sagt, känner man nu eh, mäcka med tonkontroller så kan man ju göra lite igen där mm. också. på dem. Eh, Sen kan man ju... Någonting som jag ska ta tag i lite grann här när det gäller just, alltså just halsmickar. För jag upplever halsmicka väldigt problematiska mm. ganska ofta. Så det är att jag ska... Dels bygger jag då halsmickar som är kanske lite mindre. Om man, bygger, om man tar ett sätt från mig så, så balanserar jag upp dem. Så att halsmicken just det. är inte bumlig på samma sätt. Men nu ska jag också börja experimentera lite med base cut. Ja. För det tror jag är... Alltså som att man då istället för tonkontroll liksom? Ja, så alltså man sätter egentligen fasta kondensatorer ja. i, i serie ja. med, med micken då. Och det är det. Ganska, små, mm. ganska små värden på de där kondensatorerna. Så att... För där, det är en grej som vi har pratat om i vanliga podden lite grann. Uffe han köpte ju en 345 mm. med Varitone. Och det är ju underanvänt alltså. Det är ju en ganska bra grej man skulle kunna ha. Alltså för att då skifta mellan olika värden istället, fasta värden då. Ja just det. Eh, och jag vet eh, en byggare som Asher till exempel har det på sina... Ja. Eh, just för, för, för halsmycken så skulle ju det vara en jättebra lösning. Ja. ja, jag har byggt varianter på mm. torn med, med eh, Drosslar i då. För det just är det. ju det man vill, mm. vill använda också i den där. Så att, eh, det, finns, det finns mycket. Men jag, jag ska prova nu, för nu köpte jag eh, från de här... Eh, Eh, vad heter man, lågprisfirman som annonserar på Facebook. Temu. Eller? Temu ja, ja. såklart. 180 spänn för, jag vet inte hur många kondingar. Det är toppen. Det är, det är liksom, då kan man mecka. Och, mm. så kan man sätta in. och då kan man ju ha då, om man nu vill gå så långt att man vill ha lite variationer mm. med, med någon vrid. Switcha någonting sånt kanske det går att få. Men jag tror att första kontakten, förutom att vi delade replokalshus, ja. utan att vet det, och jag köpte en bok av dig, den här pedalboken. pedalboken. Ja, jag såg att den låg här. Men vi hade ju faktiskt träffats innan då, men efter det så vet jag att vi snackade en hel del om treble bleeds. Ja. Vad tycker du Precis. om treble bleeds? Alltså, jag... Eh... Ulf Forslund är ju en person som har ju, hållit på jättemycket och men mm. med mig för mig det där och vi har kört lite tester ihop och sånt där. Mm. Ehm, alltså jag har gått ifrån allt sånt där. Jag, du kör, har det, ja. Ja, jag kör fullt ställ på, på... Men det är också för att du kan justera mickarna som du vill ha dem redan när du bygger dem. Eh, det, <laughs> det är ju fusk. Ja, men det... Absolut, Nej, men det, det är ju en del av, ja. av det, absolut. Ja. Nej men, och vi ska säga också att din webbsida, sevenengineering.se, va? Eller kom? kom? Det är nog SE, tror jag. <laughs> Seven Engineering, ja. vi länkar till den i avsnittet. Ja. Där kan man ju också ta del av den här uppsatsen som Ulf har skrivit. Ja. Om man nu vill bli ännu galnare. Ja. För att det, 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 det hjälper en, men man blir ännu mer förvirrad. Ja, alltså jag, jag tror att börjar man ge sig in... Sen är frågan vad, vad man är ute efter. Återigen, vad, mm. vad, vad, är, vad är man ute efter? Det är, eh... ja, men för att åtgärda till exempel bumlighet i en halsmick. Tycker ja. jag är jättebra. Ja. På mina gitarrer, jag använder det och jag älskar det. Tycker ja, det. det är superbra. Jag tror att en, en kondensators kanske skulle i serie. Mm. Mm. Men, skulle men det vore ha. kul, vi har ju pratat om det, Vi ja. försöka sitta och gika någon gång och testa lite olika. Men det värsta är att det där hålet är djupt. Ja det är, det är så djupt och ja. det är så många grejer som spelar in. Så att det inte är inte så enkelt. Liksom. Ja. Nej, nej men, men det, och, och då kommer du tillbaka till väldigt specifika instrument. Alltså det, det är ju inte så att instrumenten är olika. Och grundförutsättning för varje instrument och om du börjar, börjar liksom fixa med Treblebleeds eller mm. andra grejer, så, så blir det olika. Ja. Det, det behöver trimmas per mm. gitarr, per mick. Alltså, mm, det, mm. det finns liksom inget... Det finns, vad, vad säger man? Det finns ingen, ingen genväg till det perfekta ljudet. <laughs> Nej, verkligen inte. Farbror Barbro hade rätt, ja. helt enkelt. Ja, men, men det är också kul att hålla på lite grann eh, när, man, eh, när man kan. Men jag, jag tänker mig också att... Eh, jag själv har ju också teknisk bakgrund. Men jag har hållit mig borta från det här som du håller på med. För att jag vet att jag skulle bli helt galen. Ja. Med alla möjligheter. Hur, hur tämjer du det där liksom? Ehm. Eller gör du det ens? Ehm. Ja, men man, alltså, grejen är att jag, jag, har, jag har hållit på ganska mycket. Jag har byggt pedaler. Det har vi mm. inte ens nämnt Men jag har ju byggt pedaler också. Så att jag, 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 har, jag, har, jag har börjat komma in i det här liksom, att jag måste... För min, för min egen del så, så måste jag liksom bestämma mig. Nej men nu, nu räcker det alltså. Ja. Det, det, här, det här räcker. Det, mm. det är liksom... Men jag kan inte säga... Jag vet att ni pratar ofta om de här sista procenten. Mm. Jag är inte säker på att det är de sista procenten blir bättre. Jag, jag tror det är de här förändringen bara som är... Ja. Man, man, Kicken, ja. dopaminkicken. Jag, jag tror det. Så att nu har jag... Jag lägger band på mig att jag inte får... Eh, jag får inte liksom bara plocka isär och göra om för att jag tror att det ska... Utan då måste jag vara ute efter någonting väldigt, väldigt specifikt. Ja, jag förstår. Eh, det, jag kommer ju... Just den här splitbara micken. Jag har faktiskt en grej som också som, som ligger i, i pipen. Jag ska göra en... Eh, eh, eftersom det är ju handbackers och det är ju viss effekt på, på, på brumdämpning. Så att jag ska faktiskt börja jobba med också dummy-coils. Mm. Spännande, ja. Och då kan jag... Eftersom, det, det är grejen att jag har ju... Jag bygger ju egna spolar. Mm. Så att jag kan ju... Eh, eh, jag 3D-printar ganska mycket. Ja. Så att jag, jag, kan, jag ritar upp själv. Liksom, det i CAD, Så att jag kan ju tillverka... Vad jag vill. Så ja. att jag, ska, jag ska börja titta. Men jag har, har börjat läsa in mig lite grann på, på eh, vad som har hänt och hur man har, vad som har gjorts. Gjort mm. Jag studerar. Jag har eh, plockat ut patentet på Illitch och ja. läst igenom det. Kul. Ja. <laughs> ja. Ja, men det är bra. Så att det är... Eh, det är så. Nej, men så här, jag, egentligen vad jag tänker, det, det är liksom att jag ska, kanske ska göra någonting som jag har... En kombination, då, så att jag säljer en mick med inbyggd eh, dammspole liksom, som man kan, eh, som, man, som är gjord för den micken. Just det, ja. det, är, det är smart. Så det, det tror jag att jag har... Jag, jag, jag har snackat med några som är eh, lite känsliga för just det här plockar upp brum. Då. Ja, just de, de, de spelar ja. i kyrkor och, ja. annat och sånt där. Så det, det kan vara... De tycker att det kan vara... Men en grej som jag tänker på. Det är ju, du, när du kör med ditt band nu för tiden så spelar du ju mest digitalt. Det, det där har gått i perioder. Jag ja. körde med Helix. Ja. Sen så plockade jag fram min förstärkare. Jag har kört en Blackstar och så har jag byggt en egen låda. Mm. Och så slängde jag ihop lite pedaler igen och så började jag men oj. Ja. Det här vill jag ha. Ja, och, så, det. och så på en natt så gick jag tillbaka det där. Men, men nu börjar jag komma in i läget igen att nu har jag hållit på rattat med Helixen ganska mycket. Och nu börjar jag komma tillbaka. Att, nej men fan alltså, det är inte så dumt. Det är väl likadant där. Kan man och vet vad man gör så kan man ju få det att låta riktigt, riktigt bra. Men min, min filosofiska fråga här egentligen kring det här var... Om man tänker sig nu att framtiden är digital, vilket den är, ja. slutna systemen med in och hit och dit, ja. borde man inte bygga mikrofoner i gitarren som supportar det mera? Nu är du inne på... Den som jag... Om jag nu säger att jag hade den, den här Ripper ja. Sidewinder-micken och sen så min, min... Dummy Coil. Alltså det, det, det stora som ja. ligger bakom. Det är exakt det du pratar om. Ja, för att, det måste ju vara en jättemarknad. F, ja, men, men jag är ju inte... Och jag är nöt att knäcka liksom. Ja, jag är inte så intresserad av, av, av jättemarknaden. Nej, nej, men du förstår mig jag, jag Jag är intresserad ja. av det problemet. Ja, exakt. Eh, för det är ju så. Mickarna som vi använder idag, de utvecklades ju. Det startar ju på... Alltså, jag, jag tror de startar på 30-talet. Ja, det får man nog säga. Ja, ja det, det kommer därifrån. Ja. Tekniken som de bygger på, det, den upptäcktes ju på 1800-talet. Mm. Alltså det är en induktion som, som mm. vi pratade om i det hela. Eh, där man såg, alltså, på något märkligt sätt så fick man ut en spänning. Man, om man skapar ett magnetfält i en spole och så, så rör sig, så kommer det en, en, en växelspänning. Mm. Eh, så det är ju asgammal teknik. Mm. Och nu så är vi precis, och, och sen så... Från 60-talet så tyckte man att det var lite klänt Så då ville man ha mickar med högre output. Just det. Och då började alla mecka med det. Och då kom ju de här JB eh, och, och... Invader. Och, ja, precis. <laughs> ja, men det, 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 var, det var ju det man ville ja, ha. Ja, för det tyckte man. Men, men idag, alltså... More, more Du kan få hur mycket du vill. Ja. Alltså. Det, det finns liksom ingen övre på signalstyrka idag. Nej. Det, det är ju så. Du får inte använda det istället. Det är det Nej. som grejen. Så att det är helt rätt att börja fundera på... Hur ska man göra en, en, en mix som möter det moderna? Ja. Faktum var att på mässan, mm. jag försökte trigga Björn Juhl i en ja. Sån diskussion. Just det, ja, han är en sån som skulle kunna fundera på sånt ja. Han var eh, han, han sa åt mig, lägg ner sånt. <laughs> <laughs> ja, nej men alltså, det, det, för det är såna här grejer som jag går och funderar på. Liksom där, nya ja. miljöer och så använder man gamla grejer och så ja. har man det som... Man, man liksom lever med bristerna och man, man liksom bygger kring det här. När det ja. egentligen är ett problem som man behöver lösa med impedanser och, och ja, ja, fans nej, men, monster, liksom. Men, men, men det, är, alltså det, det tänket är helt rätt. Och, mm. vad, och, och om man nu tänker då, om man börjar titta på det här, vad är det man kan få istället? För då är det ju inte, alltså det som har varit tidigare, det, det var ju det som trycka upp, eh, alltså handbalken kom ju för att man ville få bort brum. Ja. Det var ju ett problem. Det, det, är liksom, det har vi löst idag på många andra sätt. Så. Yes. Och sen så var det här med signalstyrka, ja men då gjorde man starkare magneter. Men, men, men det har liksom inte hänt någonting med. Men då är det frågan, om man, om man nu börjar titta på konceptet att om vi utgår från att elgitarr kommer finnas ja. i någon form. Och det kommer finnas antagligen distade ljud. Så det verkar vi gilla. Ja, precis. Mm. Det, det är något med det. Då är det frågan, hur ska man skapa, för det är frågan, hur, hur för du över det som kommer, för strängar kanske man kan tänka sig också att det fin kommer finnas på gitarrerna. Ja, det tror jag. Så då är det frågan hur man får över det. Och då är det just den här, den informationen som ska dit. Mm. Och det är jäkligt intressant. Mm. Och jag tycker också en annan intressant aspekt är den där, det är rummet. Ja. Alltså hur mycket en Eh, karaktären förändras hur man är i förhållande till ljudkällan. Och eftersom det inte mm. finns några ljudkällor i de här slutna systemen så, så skulle man eh, eh, lekt med tanken att ha ett gyro nästan på, på gitarren som håller koll på vad man är i förhållande till eh, ljudkällan digitalt. Ja, det. är spännande. Det. Ja, precis. Så man kan få feedback ja, på sådana ja. grej. Det, det borde ju inte vara helt svårt. Ja, det finns precis. När man kommer in på det där så kan man tänka sig om, om det är analys man vill ha, liksom, att man vill få någon sån här... Eh, någon form av, av en direkt analys på vart du befinner dig och mm. vad som händer. Ja, men då kanske man ska titta på andra typer av sensorer också. Som, som Exakt, någon algoritm det. som ja, håller koll på det där och ja. tänker att... Ja, nu nej, böjer men... han sig bakåt som Jimmy Page, nu ska du skråla här. Ja, ja. nej men alltså det, det, det finns... Det där, det där är... Det där är jäkligt spännande alltså. Mm. Det är bara frågan vad, vad, hur, eh, vad man gör med alla de här Gibson-gubbarna. Liksom. Ja, men, ja, jag får väl ställa mig i kön att vara Gibson-gubbe nu för tiden. Ja. Men ja, jag gillar också när det är ja, smarta grejer helt enkelt. Ja. Det är ju fantastiskt. Och det, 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 är vad säger man? det är ju väldigt... Eh, ska vara som det har varit och hit och dit. Men, men det ändras ju också. Ja. Så är det men, men, Precis, men, men om vi tar just digitalt. Om jag tar nu min Helix då. Mm. Alltså, så man märker ju att... Det försvinner alltså... Ja, men säg att det är 95% rätt. Då. Ja. Det, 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 det tror jag att man kan, utan att man ska baktala. Så det, det är inte 100% men, men det är 95%. Ja, det är det. Men, mm. men då kan man ju tänka sig att kanske de sista 5% är just att gitarrmikrofonerna inte är anpassade för den digitala miljön fullt ut. Det, det, ja men absolut, så ja, kan det vara. Ja. Så, så kan det absolut vara. Det får vara. vi se i framtiden kanske. Ja. Nej ja, men det där, det där är någonting som jag emellanåt går och funderar på hur, hur det skulle egentligen vara. Mm. För det är... Kul. ja den, den kan bli väldigt komplicerad tror jag. Mm. Det är väl det som är... Vi får hålla ögonen öppna, öppna på, på din webbsida och din Facebook. Ja. Mm. Men du, eh, vi ska börja runda av lite grann för att vi har snackat i en timme här nu. Eh, trevligt, som sagt för när man Men jag har några snabba frågor här som du ska ja. få svara på. Visst. Eh, skruvad eller limmad hals? Eh, ja, precis. Alltså, en SG med skruvad hals, det är fel. En, te en tele med, med limmad hals, det är fel. Ja, jag fattar ja. vad du menar. I rätt kontext. Ja. Rosewood eller lönnhals. Alltså brädan? Ja, just det, jag förstår. Rosewood. Mm. Single coil eller humbucker? Humbucker. <laughs> svaj eller inte svaj? Eh, svaj. Eh, en solid gitarr eller en ihålig gitarr? Ja, alltså. Solid. Ja. Det här, det här är keramiska eller al högtalare Ja, just det. Eh, precis. Jag är osäker på om jag någon gång, det har jag säkert haft utan att vara medveten om det, som jag inte har varit medveten om det som tidigare. Mm. Så att jag, jag det måste säga att, eh, jag har all nickor nu som jag tycker är bra. Mm. Eh, det är det jag kan säga. Ja, lite och gett. Ja. B.B. King eller Stevie Waye? Ja, så... Ja, men då är det nog y. Ja. <laughs> Rostfria eller nickelband? Ja, uh, ah, men då är det nog nickelband faktiskt. Mm, mm. Och uh, komboförstärkare eller helstack? Uh, kombo. Ja, spännande. Och sista frågan som kanske är frågaste. Eller frågas det? Sa jag fel? <laughs> Svåraste. <laughs> okay. uh, kan du beskriva det perfekta gitarrljudet? Har du någon referens, någon platta eller, eller kan du beskriva med ord? Kanske använda Jim Herdins? Ja, uh, uh, <laughs> precis. Uh... Nej, men alltså Det som det som jag aldrig har lyckats med, men som, som fick igång mig på eh, som fick igång mig på eh, gitarr och jag verkligen, ett ljud som jag verkligen verkligen har, har sökt, men jag har aldrig lyckats komma dit, mm. det är ju eh, George Thorogood. Mm, just det, ja. Ja, men, men det måste vara liksom det som är... Jag har ju hans, jag, har, jag tror att jag har, har väl alla hans skivor. Jag mm. köpte, jag var väldigt uh, fan av honom. Men, men det måste ju vara det här tidiga. Det får inte vara det här som, som sen när det blev polerat och de la på en massa saxofon och Nej. skit. Liksom. Utan det är, det är lite larmiga. Ja, det här när, när de, kö säga. de körde i Trio i början. Liksom. Ja. Det, det, det var det som jag sökte hela. Ja det är så. Ja, nu har jag väl kommit ifrån det. För nu har inte va, va, det. Vad var det närmsta du kom då? Vad hade du för grejer då? Nej jag men kom? Jag, kom, jag kom inte ens Nej. dit. Det, det är, så han är ju en slidekung. Om vi börjar ja. med det. Sen körde han väl 335. Eh, och sen hade han sen, sen var det väl... Jag tror... Jag, gitarren var väl det som, som drog mig. Men sen hade han sån jävla raspig sång som var så jävla mm. bra. Så att, eh, det var väl... Eh, det kanske, det kanske var helheten egentligen, men, men gitarren drog det, det kanske. drog Gitarren ja. och jag fattade, aldrig, Nej. jag fattade aldrig. Hur fan får han till det här? Liksom. Spännande. Ja, coolt. ja. Men du, Tack så jättemycket för att du kom och gästade. och Vi har säkert för avsikt att titta tillbaka igen på det här och göra en sväng till. när du har dykt in i det här digitala världen med det. Det låter <laughs> ja, väldigt spännande. Det blir precis, lite cliffhanger. Precis. Ja. Vi, vi kom, jag, jag håller på och jobbar med eh, Johan... Eh, inte Lundgren. Löfgren. Löfgren. Han spelar in demovideos åt mig. Så jag kommer ja. släppa lite undan för undan. Ja, det på, kommer mer. precis. Ja, precis ja. Det, det känns bra. Det, det där är ju också svårt att fånga ibland också. Eftersom det är mycket med känslan. Ja. Så att, eh, Men det ska bli kul att se. Ja. Eh, och vad, vad är nästa annars som man vill, eller vad kan, kan man gå och testa i någon affär? Eh, eller ska, är det, hör man av sig till dig bäst? Ja, precis. Man hör av sig till mig bäst. Det finns några som har approachat mig och kanske vill plocka in och mm. ha ett sortiment lite från mig. Va? Så att, men det har vi inte, eh, mest för att jag inte har tagit tag i det, så mm. har vi inte landat det än. Eh, annars har väl... Eh, Peter Westerberg har ju lite mm. gitarrer hos sig, han tar in folk där. Mm. Eh, Jim Herlin har ju, ja, eventuellt så har han inga kvar. Ja, de sväljs ju direkt. Ja, Eventuellt så. Men, men då är det som så det där är vi lite speciellt för jag säljer inte de mickarna till någon Nej, annan. Nej, det är hans egna. Liksom, ja, så vi precis. har kommit överens ja, men det, om det. Men eh, jag vet ju också att du har en gedigen gitarrsamling så att det, det finns väl lite <laughs> att testa hos dig om det skulle vara så. Ja, men det kan man alltid lösa. Ja, på kul. Ja. Men tack för att du kom och ja. ha en bra sommar. Tack själv. Ja. Det var bra där här. Ja, alltså, ja. Hej. hej.